Hej! 20 år har jag jobbat på Société. Jag ska avslöja en hemlighet. Jag är faktiskt lite kär i många av mina kollegor. Och då menar jag att jag tycker de är fantastiskt härliga. Varför då? Det finns gemensamma nämnare i att man är varm, man är hjärtlig, man är superkunnig. Man är rolig. Man tar plats. Man gillar att dela saker med andra. Och lyfta andra. Det är några kärleksord från mig till alla societiare där ute, så här i Alla hjärtans dag-tider.